med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Det jag tycker är extra roligt är ju att det sen två år tillbaka är öppet för alla. Alltså just att det är, den är flyttad från alla den här galklumpen i januari till att det har blivit ett livepris, enbart Rockbjörnen Live, just som det är öppet för precis vem som helst. Och det känns ju rätt naturligt i och med att det är alla där ute, alla ni som lyssnar och tittar just nu som har röstat. Just det. Och sen det är superlogiskt helt plötsligt. Bjudna liksom. Nej, jättemärkligt. Jag tänker så här, stå för branschen, det är ju rätt pisstråkigt. De är ju rätt stela och det är lite inbördes beundrad. Både och. Så där vet jag att folk sa när jag ledde Grammys. Och sen tyckte jag typ att det var en av de roligaste grejerna att leda. Men det kanske var för att jag kände så många som satt framför som var såhär, woo! Och de var inte alls så stela. Inte dina polare. Jag såg ju The Ark när de körde just för, precis innan man släppte in vanligt folk och liksom öppnade upp det. Ola Salo, han kom igen nu, det stela jävla, för det stod ju liksom skivbolagsfolk och folk pratade med varandra. Att det är jättestor skillnad. Det här blir ungefär samma känsla, tror jag, som ni har varit ute och kört sommartoppen många somrar. Att alltså dra runt till alla som verkligen vill vara där, som har kommit för att se sina favoritartister på scenen eller som bara tycker det är kul att få med på en gala. De är pepp, alltså det ska bli så fantastiskt kul. Och nu bara hålla tummarna för vädret, men det ska bli bra. Men hur funkar galan då? Berätta. Klockan 8 så kör vi igång på stora scenen på Gröna Lund. Mm. Och som sagt, har man gröna kort så kommer jag in gratis, och annars är det bara vanligt gröna inträde. Gröna är ju öppen liksom. Och sen så är galan, håller på ungefär en och en halv timme. Och det är massa artister, det är Kona Pop, Panetos, Alina Devecherski, Dead by April, Moa Lignell, har jag missat någon? Några hemliga artister som kommer uppträda. Lite så här saker som dyker upp som är fortfarande överraskningar. Så det är bara, sen så kör vi igång förhoppningsvis med dunder och brak och massa energi. Jag vill bara att det ska vara så här energiskt hela tiden och hända grejer hela tiden, så det är kul att stå där. Jag ska ju dit, så jag kan ju försöka. Jag kan stå vid scenen och försöka så här hålla igång alla. Jag tar på mig det. Det är den rollen som här, publik. Ja, jag kan göra det. Ja, verkligen. Kommer ja, det gå på Aftonbladet live på webbas ut? Vet du det? Ja, det kommer gå. Det kommer filmas och gå ut på Aftonbladets webb-tv. Så om man inte har tillfälle eller chans att komma dit och bor i någon annan stad, så kan man alltid sitta och kolla på webben och se vad vi har för oss. Du, bortsett från vädret, vad är det annars mest oroar för inför kvällen? Alltså hela den här dagen är väldigt så här, dick. Det är så här, nu tillbaka repa eller, och sen så presskonferens, och det är väl att den inte drar ut på tiden så att jag missar mitt rep. Vissa saker är väldigt viktigt. Jag har ju fått för mig att jag ska dansa lite på scenen, vilket jag ångrade i samma sekund som det blev bokat. Det där måste du, hur menar du dansa? Alltså har du en koreografi? Ja. Oh. den är som tur inte så lång. Men jag kände så här, jag bjuder på det. Det var något år för många, många år sedan jag blev utsedd till Sveriges sämsta dansare. Och jag kände så här, jag kan bjuda på det här. Det här är Vakna med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.